Dick Eriksson, regeringen presenterar idag sin första egna budget. Vad tycker du att vi ska ta med oss? Finns det några viktiga saker här som vi kan ta med oss? Jo, jag tycker det är intressant att det är flera skattesänkningar, dock inte för höginkomsttagarna, vilket ju då en del moderater har klagat på. Men det är jobbskatteavdrag, alltså lägre skatt för vanliga inkomster. Det är sänkt skatt på snus. Det är sänkt skatt på bensin och diesel och också sänkt skatt för pensionärer. I valrörelsen handlar det mycket om invandring och kriminalitet. Märks det här i budgeten? Nej, man skruvar väl ner lite grann på olika insatser, men det har inte hänt så mycket på migrationspolitiken ännu. All den här lagstiftningen måste komma på plats. Och det presenterades ju igår, det här med mottagningscenter, att asylsökande ska inte släppas in i landet utan de ska vara på center medan deras ansökningar hanteras, så att säga. Och det där får väl ingen omedelbar effekt nu då. Utan det är mera satsningar på rättsväsende och på försvar då, för att öka tryggheten i landet. Regeringen talar ju mycket om inflationen. Hur försöker regeringen hantera inflationen? Hur märker man att vi har rekordhög inflation här? Ja, det är ju det att alla bedömare säger ju att det här är en stram budget. Det är ingen som kan anklaga regeringen för att satsa för mycket på något. Utan det är väldigt stramt och man är väldigt noga med var man lägger pengarna. Och just skattesänkningar är ju ett sätt att möta inflationen, för då sjunker ju priset på de här varorna. Och till bensin och diesel innebär ju att det blir mindre kostnad för livsmedelsbutikerna när de ska ta hem varor och så vidare. Alltså att man så att säga bakvägen försöker sänka det här kostnadstrycket som finns. Och vad tror du att vänsteroppositionen, framförallt Socialdemokraterna, kommer att klaga på här? Ja, det är ju mer pengar till kommuner och regioner. Det är ju, som någon ekonom sa på radion i morse, det är ju svarta hål. Du menar att vänstern vill ha mer pengar? Ja, de vill ha mer. Regeringen sagt 16 miljarder. Det är svårt att tala om hur mycket det är, men det är ju enorma summor pengar som regeringen lägger in på kommuner och landsting, men de vill ha ännu mera. Och jag tycker det är lite konstigt att man bara pumpar ut pengar i ett svart hål. Man borde ju istället kolla de som har brist på pengar när de sköter sitt arbete effektivt med skola, vård och omsorg. De kanske behöver pengar, men de som slösar eller missköter sina uppgifter och bara har en kostnadsdrivande verksamhet som inte gör någon nytta, varför ska de ha mer pengar? Så att jag tycker det blir väldigt oprecist när man gör på det här sättet. Men man tillskjuter i alla fall, och så det kan man säga emot sossar och andra, att det är ett enormt tillskott från staten till kommuner och regioner och deras verksamhet då i vård, skola och omsorg. Dick Eriksson, stort tack.